Laget hade 3-1 med sig i bagaget från det förra mötet och Rosengård fortsatte övertyga. 1-0 efter att Ramona Bachmann spelat ut till Marta som skickar in ett inlägg och Anja Mittag trycker in 1-0. Och det var Mittag som även gjorde 2-0. Sara Björk Gunnarsdottir med ett inlägg och efter en duell med målvakten så tåar tyskan in 2-0. Rosengård vinner sammanlagt med 5-1 och i åttondelsfinalen väntar danska Fortuna Göring. Ja, det var en bra match, speciellt första halvlek. Vi gjort vad vi skulle behöva göra, vinna igen till gå vidare i Champions League. Så vi är nöjda med resultat. I nästa omgång i åttondelen så väntar Fortuna Göring från Danmark. Vad krävs då? Ja, alltså, det känns ju som en derby, så det blir en tuff match. Men jag tror om vi spelar som vi kan så ska vi vinna den matchen.